kommer den här då. Nej, jag kommer långt bort. Ja. Nu ser man, nu är den där. Där ser du vad jag pekar. Ja. Det är röding. Det är röding. Ja men. Jävlar, vilken fart han hit nu. Men gud, vad fint. Härligt. Det är den till oss och det är också den här ljus. Vilken börjar vi med? Vi börjar nog med den mitt för det, va? Ja. Rakt fram. En mugg kaffe. Du är la för god. Hur långt? Vad satt du och gjorde? Åh, herregud.
för snabb. Alldeles. Han har is i magen här nu, han kommer.